Hitta på alla grejer han ska få. Det var rätt mycket grejer. Det är självklart. Hallå. Han är en annan bild på andra sidan. Alexa!
Hejsan. Hej. Jag var i plattan. Jag badade i fontänen. Var du badat? Ja. Är den blöt? Ja. Han är genomblöt. Han är lite kall kan vi säga. Du hoppar in och byter om. Ja, jag ska göra det. Jag tror du får gå. Ja. Ja. Välkommen hem. Grattis på studenten. Ja. En fin present. Grattis på studenten. Tackar. Är du nykter? Ja. Jag försökte få med en cider men det var lite väldigt så blöt. Det är ni ut också, är ni? Ja. Jag inte tror det. Det är inte bara att de är lång, han har blivit förstående också. Och jag skulle bara vilja säga att vi är alla glada att se hur du har blivit vuxen. Blivit trevligare och trevligare varje dag. Och förmodligen, hoppas jag, kommer du vara lika trevlig i framtiden. Och lika ambitiös. Och vi kan bara säga det att vi är lyckliga som har sådana barnbarn. Och det finns ju flera i familjen här som mycket energiska och jag vet inte vad Lena är, men hon är ju antagligen. Ja, hon får vi ta del av detta också. Men det är ju egentligen så att det är inte din förtjänst alls, utan det är dina föräldrar. Så där står en och där står en och det är deras förtjänst att ni har blivit så bra. Ja, vi måste ju säga att tvivlade lite grann på er barnuppfostran. I början, när det, då var det bara barn och barn. Och den som kom hit fick ju finna sig och sitta ensam vid bordet här medan ni gick och kissade vad ni skulle göra. Men det visade sig att det var rätt. Så jag får gratulera Anna, psykologen och pappa. De var den snälla personen som tog hand om er. Mamma höll ju reda på pappa också, förstår ni? Så det var väl så. Vilket fall som helst så är vi väldigt lyckliga över att ha fått komma hit och fira det här. Och gratulerar dig. Jag vill bara säga att jag skulle vilja att vi hurrar lite grann. Ja, enfaldigt eller tvåfaldigt. Helt fyrfaldigt. Ett fyrfaldigt leve för Mikael. Ni kan sitta. Ett fyrfaldigt leve för Mikael. Han lever. Hurra! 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 Gratulerar.